Relativa bisatser. Du kan skapa relativa bisatser med som. Huset som vi bor i ska säljas. Den gamle mannen som bor granne med oss knackade på igår. Som syftar tillbaka på personen eller saken före som. Den gamle mannen eller huset. Relativa bisatser med som är informella. I mer formella texter kan du använda vilken, vilket eller vilka och vars som är genitiv. Vi ska titta på några exempel. Vilken? De föreslog en lösning vilken visade sig vara mycket effektiv. Hennes insändare, vilken blev mycket uppmärksammad, gjorde att hon fick jobbet. Vilken är den formella versionen av som? Vi jämför två meningar med vilken och som. Vi hade hyrt en stuga i vilken det varken fanns el eller vatten. Vi hade hyrt en stuga som det varken fanns el eller vatten i. Observera att positionen för prepositionen är olika i de båda meningarna. Vilket? De arbetade på ett företag vilket hade varit i familjen Franssons ägor i generationer. Vilket är också en formell version av som. Vilket? Brevet, vilket skickades på tisdagen, kom fram redan dagen därpå. Vilket används vid ett ord på samma sätt som. Men det kan också användas på andra sätt. Marcus hoppade till när Stina skrämde honom, vilket berodde på att han inte visste att hon var i rummet. Vilket kan även syfta tillbaka på verbet i huvudsatsen eller hela huvudsatsen. Vilken och vilka syftar enbart tillbaka på sak eller person. Skräpet hade dumpats på en åker, vilket ledde till stora problem för bonden som ägde marken. Vilka? Mannen räfsade upp löven, vilka hade fallit under nattens oväder. Vilka används i plural. Arbetsledaren talade med arbetarna, vilka hade väntat på ett besked större delen av dagen. Vars eller vars. Vars används för att skapa genitiv. Vars används för att få in mer information i en mening. Mats kommer strax. Hans fru arbetar i riksdagen. Mats, vars fru arbetar i riksdagen, kommer strax. Grannen, vars hund är så söt, ska flytta. Ett lite mer informellt sätt att säga detta är: grannen som har en så söt hund ska flytta. Men vars, vilken, vilka och vilket används nästan enbart i skriftspråk. Om du skulle prata om din granne och hunden skulle du förmodligen säga: du vet grannen, han som har en så söt hund, han ska flytta.